Hej och välkomna till den här pressträffen där vi kommer redogöra för Socialdemokraternas förväntningar inför det svenska ordförandeskapet i EU. Med mig så har jag Matilda Ernkrans och också Paula Cavallo Olofsson som är partiets, Socialdemokratiska partiets internationella sekreterare men också tidigare statssekreterare med ansvar för just EU-frågorna. Nu är det ju 13 år sedan Sverige senast var ordförande i EU. Och nu när vårt land åter kliver in i den rollen så sker ju det i en både allvarlig och avgörande tid. Ordförandeskapet är naturligtvis viktigt och det är en möjlighet för vårt land och ett stort ansvar faller ju nu på Ulf Kristersson och hans regering och leverera i enlighet med det arbetet som ju vi inledde under den socialdemokratiska regeringen och också såg till att förankra noggrant i riksdagen. Och vi som parti och jag som oppositionsledare kommer naturligtvis vara en konstruktiv kraft som har Sverige och svenska folkets bästa inför ögonen. Vi vill ju att det svenska ordförandeskapet ska bli framgångsrikt. Det år som snart ligger bakom oss har ju i grunden förändrat det säkerhetspolitiska, det energipolitiska och det ekonomiska villkoren för Europa och för samarbetet i den europeiska unionen. Och kommande året ser ju ut att fortsätta präglas av det orättfärdiga och brutala kriget i Ukraina. Och en central uppgift för EU kommer ju vara att fortsätta det omfattande stödet till det land och det folk som varje dag kämpar mot Putins krigsmaskin. Här har ju EU agerat resolut, också samlat i stor enighet i sitt stöd till Ukraina. Det ekonomiska stödet, det militära stödet och också de allt mer omfattande sanktionerna mot Ryssland är ju exempel på den gemensamma solidaritet och det ansvar som EUs medlemsländer har förmått att visa tillsammans. Och den här sammanhållningen och solidariteten måste ju Ulf Kristersson nu förmå länderna att hålla i. Och extra viktigt så kommer det här bli på energiområdet. Därför att EUs motståndskraft mot Putins energikrig som man ju för mot Europa kommer att prövas hårt i vinter. EUs medlemsstater har ju visat prov på förmåga att anpassa sig genom att spara el under sommaren och nu under hösten. Vi ser ju också nu att många gaslager är fyllda inför vintern, det är viktigt. Men i takt med att kylan breder ut sig så finns ju en stor risk att elpriserna kommer att höjas till nya rekordnivåer. Det är uppenbart att EUs medlemsländer måste ställa om sitt fossil- och gasberoende snabbt och det här är bråttom. EU ska ju inte bestämma över enskilda länders energimix, det är ju alla överens om. Men vi kan ju uppmuntra energiomställningen genom de befintliga EU-stöd och mekanismer som finns. Men det är också uppenbart att i det läge som vi befinner oss i så behöver vi snabba och effektiva lösningar för att hantera den europeiska energimarknaden och på så sätt få ner elpriserna. För det är uppenbart att EUs energimarknad är inte skapad för en krigssituation. Vi drev ju hårt i den här frågan och om det är den som minns i minnesgård kommer ihåg att jag också la undan en del arbete i valrörelsen för att driva på EU för att vi skulle göra förändringar i den europeiska energimarknadens funktionssätt, till exempel frikoppla gas- och elpriserna. Och det jobbar man ju fortsatt med. EU har ju inte kommit överens än och kommer man inte överens nu i den här veckan så kommer den frågan gå vidare till det svenska ordförandeskapet och då vilar naturligtvis ett tungt ansvar på den svenska statsminister. Och vi förutsätter att man agerar kraftfullt, tar på sig ledetröjan och driver på i likhet med vad vi gjorde. Här är jag lite bekymrad för jag ser inte riktigt de ambitionerna från den svenska regeringens sida. Här tycks man ju, vad gäller elfrågorna och elpriserna, har fastnat i valrörelseretoriken och är väldigt liksom fast i sitt tankesätt att Sveriges höga elpriser ju framförallt beror på den tidigare socialdemokratiska regeringen i Sverige. Men det är klart, om man kommer ner i Bryssel
och driver linjen att elpriserna i Europa är höga på grund av den socialdemokratiska regeringen, ja, då blir man ju inte bara utskrattad. Problemet är att man kommer ju inte ha den kraft som krävs för att driva på den här viktiga frågan i EU. Och här är ju många elkunder i Europa och så också i Sverige som gärna skulle ha haft en lösning på plats, typ helst igår. Och här förväntar vi oss ett kraftfullt agerande från regeringens sida. Och vi kommer naturligtvis bidra på alla sätt som vi kan till att få en lösning. Avslutningsvis, innan jag lämnar över ordet till Matilda Ernkrans och Paula Carvalho Olofsson, så tänkte jag bara påminna om att vi presenterade ju redan i våras ett förslag till 5 prioriteringar för det svenska ordförandeskapsprogrammet. Det handlar om att för det första skapa säkerhet för EUs medborgare och stärka EUs roll i världen. Det andra att stoppa den gränsöverskridande organiserade brottsligheten. Tredje att snabba på klimatomställningen. Fjärde stärka EUs konkurrenskraft för framtidens jobb. Och sist men inte minst att slå vakt om unionens grundläggande värderingar. Och det fanns ju under våren ett väldigt brett uppslutning i riksdagen för vårt program, och jag har också noterat att den nuvarande regeringen lyfter fram flera av våra prioriteringar. Och det är naturligtvis bra. Men jag är också lite bekymrad eftersom ju regeringen har valt att göra sig beroende av Sverigedemokraterna i arbetet med ordförandeskapet. Det är naturligtvis fritt fram för en ny regering att välja vilka man samarbetar med. Men det är klart att just när vi kliver in i ordförandeskapet att då välja samarbeta med ett parti som beskriver sig som Sveriges mest EU-kritiska, som har svårt att ställa sig bakom EUs grundläggande värderingar, som struntar i klimatmålen och som är kritiska till EUs klimatpolitik. Ja, det är klart att det här är kontroversiellt, och var väl också därför som regeringens nära samarbete med Sverigedemokraterna i EU-frågorna ju inte presenterades när Tidöavtalet presenterades, utan ju först blev klart först när de här bilagorna till Tidöavtalet begärdes ut från regeringskansliet. Och jag förväntar mig imorgon naturligtvis att Ulf Kristersson kommer säga många fina ord både om rättsstatens principer och om klimatpolitiken. Men frågan är ju, hur kommer man agera i praktiken? För det är klart, under ett ordförandeskap så räcker det inte att säga fina ord. Man handlar ju också om hur man agerar. Jag menar, se bara på miljöministern. Hon säger ju många fina ord om att man vill driva en klimat- och miljöpolitik som är effektiv. Men i praktiken så driver man en politik som ökar utsläppen. Tvärt emot vad det svenska näringslivet vill. Så här tror jag bekymrad över, även om det säkert kommer låta bra imorgon. Vad kommer man praktiken göra när det ju är Jimmy Åkesson som kommer styra den svenska linjen under ordförandeskapet? Här finns ju också många aktörer i EU som är bekymrade över vilken linje Sverige kommer driva under det svenska ordförandeskapet, inte minst om klimatområdet. Med det sagt, vi socialdemokrater kommer naturligtvis vara konstruktiva. Jag menar, vi vill ju gärna att det svenska ordförandeskapet ska bli en framgång. Men det så lämnar jag över ordet till Matilda Ernkrans. Tack så jättemycket. Och som vice ordförande i riksdagens EU-nämnd och också Socialdemokraternas EU-politiska talesperson så kommer jag ju att delta i alla de beslut som rör de svenska positionerna under ordförandeskapet genom arbetet i EU-nämnden. Och som Magdalena Andersson poängterade så kommer vi socialdemokrater att vara en konstruktiv opposition med Sveriges bästa för ögonen. Men detta att regeringen har bestämt sig, de har ju, verkar ju redan ha bestämt sig för vilket ordförandeskap man vill ha. Och att låta Sverigedemokraterna styra över det här ordförandeskapet, det är ju varken bra för Sverige eller för EU. För det är mycket många viktiga frågor som står på dagordningen och det regeringen behöver föra EUs arbete framåt. Det gäller inte minst klimatfrågan som Magdalena Andersson också berörde. Och vi socialdemokrater har ju drivit på, inte minst att vi måste ha fokus på utsläppsminskningar och att det behöver vara den mest prioriterade åtgärden. Och att vi behöver nå klimatmålen både i Sverige och i EU. Och det, vi kan ju bara konstatera att under Kristersson så har ju regeringen nu abdikerat ifrån sin roll att vara från Sveriges roll att vara föregångsland i klimatfrågan. Det är ju inte bara så att man för en politik som ökar utsläppen, och de har ju också deklarerat att varken våra egna klimatmål eller EUs klimatmål är särskilt viktiga. För EU och Sveriges del är ju också klimatfrågan viktig inte bara för klimatet utan också för konkurrenskraft och jobb. Vi ser ju hur det ser ut just nu där
Tiotusentals nya jobb växer fram i den gröna industriella revolutionen, och det här behövs för svensk och europeisk konkurrenskraft, och det vore ju väldigt dåligt om den här utvecklingen stannade av. En annan fråga som regeringen kommer att behöva hantera under ordförandeskapet är migrationsfrågan. EU behöver ha ett asylsystem som fungerar, där alla länder tar sitt ansvar. Det handlar ju om kontroll över våra gränser, men också kunskap om vilka som befinner sig i våra länder. Och genom en gemensam politik så kan vi ju få bättre ordning på migrationen och ett fungerande verktyg för återvändande och återtagande. Och det har hittills varit väldigt tyst ifrån regeringen i den här frågan. En av de prioriterade områdena som den socialdemokratiska regeringen presenterade i våras var också kampen mot den organiserade brottsligheten. Samarbetet mellan polismyndigheter i Europa har ju gång på gång levererat konkreta resultat i kampen mot brottsligheten. Och det gäller ju inte minst i kampen mot internationella stöldligor och samarbetet kring krypterade appar som har varit avgörande för fällande domar och som har satt många gängkriminella inom lås och bom också här i Sverige. EU har tagit som sagt viktiga steg för att fördjupa polissamarbetet, och vi socialdemokrater har drivit på det. Men det här arbetet måste fortsätta. Det handlar om vår trygghet och också tillit. Vi behöver samarbeta i EU för att lösa det som inte ett enskilt land klarar ensamt. Och är det någonting som jag tar med mig från min tidigare roll som statsråd på Utrikesdepartementet, så är det ju att en bättre värld ger ett tryggare Sverige. Men också att det vi gör i Sverige påverkar världen och tvärtom. Och med det så vill jag lämna över ordet till vår internationella sekreterare Paula Carvalho-Olofsson, som sagt fram till regeringsskiftet tjänstgjorde som statssekreterare för EU-frågor åt regeringen. Tack Matilda. EU drabbas ju nu av de ekonomiska konsekvenser som följer på kriget. Ropen på fler stödpaket till EUs medlemsländer hörs från flera håll, och Sverige, menar vi, måste även som ordförandeland orka stå emot de vindar i EU som kräver gemensam upplåning så fort ekonomin börjar skaka. Men det betyder inte att vi inte ska agera för att stärka ekonomin. Tvärtom. Vi måste stärka EUs konkurrenskraft, den inre marknaden och upprätthålla goda handelsförbindelser med omvärlden. Vi behöver satsa på utbildning, forskning och innovation för att skapa nya gröna jobb här hemma i Sverige och runt om i Europa. Så det här kommer fortsatt vara viktigt för den svenska regeringen att arbeta med under ordförandeskapet. Men jag vill också säga någonting om rättsstatens principer och EUs gemensamma värderingar. Det här var ju under vår tid i regeringen en profilfråga för Sverige. Och vi drev stenhårt under budgetförhandlingarna den villkorsmekanism som nu gör att EU för första gången håller inne med pengar till ett land, och det är Ungern då, från EUs budget. För att få pengar från EU så ska man också leva upp till de grundläggande demokratiska principerna och värderingarna. Och det handlar ju om legitimitet för det europeiska samarbetet. Om vi ska använda svenska skattepengar för att finansiera den gemensamma EU-budgeten, då måste vi kunna lita på att EUs medlemsländer, vart och ett av dem, faktiskt är fungerande rättsstater som bekämpar korruption och möjliggör ansvarsutkrävande i fria och demokratiska val. Och den här frågan måste den svenska regeringen under ordförandeskapet i EU hålla i hela vägen. Och när det då gäller uppgörelsen om Ukraina-stödet igår i natt, så är det bra att Ukraina-pengarna nu ser ut att kunna betalas ut och att EU-enighet behålls. Men det är oroande att man tycks backa på kraven på Ungern för att få till det här. Nu används ju då villkorsmekanismen för att hålla inne pengarna för första gången. Det är ett oerhört viktigt besked. Men summan som ska betalas ut, den tycks ha krympt. Och vi vill poängtera att det är väldigt viktigt att den svenska regeringen under ordförandeskapet i varje enskilt läge står upp för den europeiska unionens grundläggande värderingen, och att Ungern inte tillåts att sätta sin förhandlingstaktik i system. Så här förväntar vi oss inte bara vackra ord från regeringen, utan konkret handling under ordförandeskapet. Tack så mycket Paula. Ja, så att vi kommer ju axla ordförandeskapet under en väldigt, väldigt speciell tid.
klart att mycket kommer att präglas av kriget i Ukraina och de konsekvenserna som det får för hela Europa. Vi märker ju hela Europa stigande matpriser, stigande drivmedelspriser och väldigt höga elpriser. Samtidigt är ett ordförandeskap en unik möjlighet att driva för Sverige viktiga frågor framåt. Det handlar ju om rättsstatens principer. En fråga som i alla fall den tidigare regeringen prioriterade väldigt, väldigt högt och lade ner mycket tid och kraft på att driva. Men därutöver också klimatomställningen, där ju, som många brukar påpeka, är det viktigt av det vi gör i vårt land. Men det är klart, när vi gör klimatåtgärder i hela EU, då är det ju 500 miljoner medborgare som kommer att bidra till minskade utsläpp. Det är klart att det har ju en väldigt, väldigt stor effekt. Men därutöver så handlar det ju om jobben. Det pågår en klimatkapplöpning i världen. Var ska de gröna jobben hamna? Ska de hamna i Europa och i Sverige eller i andra delar av världen? Och där är ju näringslivet väldigt tydligt att de vill ju se modiga politiker som vågar sätta upp de styrmekanismerna som gör att man styr i rätt riktning. Och det måste den svenska regeringen orka göra i Sverige, men också driva på under sitt ordförandeskap i EU. Och det är ju såklart inte uppenbart att ett samarbete med Sverigedemokraterna är det som kommer ge oss rätt vägledning. Då finns det utrymme för frågor. Jag har två frågor. Först, har ni några konkreta exempel på att regeringen ändrar sin linje i olika frågor i Bryssel? Eller vad, är det bara oro? Ja, vi kan ju nämna en sak som var ett konkret exempel nu. Det var ju budgetomröstningen där man ju agerade på ett annat sätt än vad man hade förankrat i EU-nämnden. Där ju också Elisabeth Svantesson K-anmäld. Men man kan ju undra varför, hur det kommer sig att man inte förankrade ståndpunkten att Sverige skulle vara det enda land som röstade tillsammans med Ungern i budgetomröstningen. Utan var någonting som sen hände på mötet. Då kan man ju undra vad som hänt mellan EU-nämnden och själva omröstningen i Bryssel. Det där får ju KU reda ut nu, men det är väl ett konkret exempel. Det kan finnas fler. Ja, jag tycker att det finns fler. Om vi bara tar ett i närtid så handlar det ju om arbetsmarknadspolitiken där det förhandlades i förra veckan om vilken ståndpunkt regeringen skulle ha när det gäller plattformsdirektivet, alltså arbetsvillkor och sociala rättigheter för plattformsarbetare i gigekonomin, matvarubud och annat. Där inte minst vi socialdemokrater har varit väldigt tydliga med att det är klart att vi måste se till att förbättra de här arbetsvillkoren för de här människorna. Men det får ju inte ske på bekostnad av vår egen svenska partsmodell och kollektivavtalsmodell. Men här var det alldeles uppenbart att här valde regeringen valde bort att sätta sig ner och samarbeta med Socialdemokraterna för att få fram den linje som skulle drivas i Bryssel. Utan man satsade allt sitt krut och alla sina kort på att göra upp med Sverigedemokraterna. Och det var också Sverigedemokraterna och regeringens ståndpunkt som regeringen tog med sig in i det här arbetet. Nu landade ju aldrig det tjeckiska ordförandeskapet detta, utan det här kommer det svenska ordförandeskapet ta vid. Och det kan jag känna en viss oro omkring. En väldigt stor oro omkring att det här ska drivas vidare av det svenska ordförandeskapet i samarbete med Sverigedemokraterna. Men för det är klart, den svenska partsmodellen tycker vi svenskar är viktiga. Men det är också den partsmodell som har gjort att vi har en arbetsmarknad med, bidragit till att vi har en arbetsmarknad med högsta sysselsättningsgraden i hela EU. Så att det är inte en modell som man bör slå undan benen för hur som helst. Och jag måste bara säga att det är också viktigt att komma ihåg att det besked som man har gett nu från regeringen tillsammans med Sverigedemokraterna kommer ju innebära att ingenting lämnar ju regeringskansliet förrän Sverigedemokraterna har godkänt det. Det är ju det samordningen innebär. En annan fråga då om den här mutskandalen som har avslöjats i EU-parlamentet och alla som hittills har blivit anklagade eller fått husrannsakningar och så i er partigrupp där. Hur ser ni på det? Och försvårar det här med att det finns de här anklagelserna i parlamentet när man ska vara hård mot Ungern? Jag såg att Viktor Orbán igår twittrade ironiska kommentarer om det här och
rättsstatens principer. Tror ni att det kommer bli svårare att hävda den här linjen? Inte om SOD-gruppen agerar kraftfullt för att gå till botten med de här anklagelserna. Och det är någonting som vi svenska socialdemokrater förväntar sig att man ska göra. Men vi ser ju korruption som ett gift som liksom underminerar tilltron till hela samhället och också för parlamentet som en demokratisk institution. Och jag menar, finns det sådana tendenser ska det motverkas och det kraftfullaste. Och vi är väldigt tydliga med att vi förväntar oss att SOD-gruppen verkligen går till botten med det här. Och det försvårar inte när man ska hantera Viktor Orbán. Nej, men det bygger inte om man agerar tillräckligt kraftfullt. Så här måste man agera med full kraft. Jag tänkte också fråga om Sverigedemokraterna att det är ganska svepande er kritik. Att om man ser på till exempel de här farhågorna om klimatpolitiken så EU har slagit fast sina klimatmål. Nu ska de då genomföras och där är det ju en gemensam svensk ståndpunkt att man har kritik mot delar av de här förslagen som nu förhandlas i trilog. Till exempel har Sverige hela tiden varit emot en social klimatfond. Alla partier från Socialdemokraterna till Sverigedemokraterna. Min fråga är det så himla stora skillnader som ni liksom vill... det låter lite svepande, men konkret liksom, när det gäller klimatpolitiken. Vad är det konkret som skiljer er åt i det som förhandlas nu i EU? Jag kan börja, kan du fylla på. Men klart att en klimatfond är ju någonting som vi socialdemokrater är ju väldigt budgetrestriktiva i EU. Det har ju alltid funnits ett brett stöd för i Sveriges riksdag. Och det utgår jag från att det kommer ju inte förändras med handling av det här. Utan där har vi ju haft en i princip enighet, även om de liberalerna någon gång har tyckt något annat, men där har ju funnits en enighet. Konkret kan vi ju se i Sverige att man ju bedriver en man har frångått en politik som lever i enlighet med målen till en politik som gör att Sverige, om man inte vidtar ytterligare åtgärder, inte kommer nå miljömålen 2030. Så att man bedriver en annan politik i Sverige, det råder ju ingen tvekan om. Det vi är bekymrade över, men det kommer säkert låta bra imorgon. Det som verkligen behöver granskas, det är ju vilket arbete som man kommer göra sen i EU när man sitter med ordförandeklubban. Och det är ju flera tunga beslut som kommer att drivas. Jag menar, ta bara till exempel när EU ska besluta om reviderad nivå på miniminivå på inblandning av biodrivmedel. Vilken linje kommer den svenska regeringen att driva då? För det är klart, det betyder väldigt mycket för de samlade utsläppen i EU om man höjer ambitionsnivån där eller inte. Vad kommer en svensk ståndpunkt och ett svenskt ordförandeskap där Jimmy Åkesson är den som håller i kopplet? Vad kommer de driva för politik? Så att det är klart att det finns konkreta frågor där ståndpunkterna ännu inte är fastlagda, men där vi verkligen behöver ha ögonen på vad är det för politik som man egentligen driver. Och då handlar det som sagt inte vad man säger, det kommer låta bra, utan hur man agerar. Det kommer vi naturligtvis granska. Nej, men det är ju väldigt tydligt och enligt Sverigedemokraterna själva så kommer ju all politik inom klimatpaketet att samordnas med Sverigedemokraterna. Och det var som jag sa, om man samordnar någonting så betyder det att ingenting kommer lämna regeringskansliet förrän Sverigedemokraterna har godkänt det. Sverigedemokraterna erkänner ju inte ens att vi har en klimatkris. De tror inte på EU-samarbetet som ett sätt att lösa det här. De tycker inte det spelar så stor roll om man skulle klara klimatmålen eller inte. Förutom det som Magdalena Andersson nämnde här så hänger ju det hänger också ihop med vad man kommer ta för positioner, till exempel när det gäller att ambitionerna för att minska utsläppen. Det är ju intimt kopplat i alla fall här i Sverige till hur vi ska kunna ha ett levande skogsbruk. Och är det så att med den politik som man hittills har lagt fram så är det ju en stor oro. Vad kommer det här innebära då för det svenska skogsbruket? För det har ju varit ett sätt för oss att kunna ha ett levande skogsbruk och använda det samtidigt som vi pressar ner våra utsläpp. Så att här finns det mycket som vi kommer behöva granska, men framförallt som jag sa, ingenting kommer lämna regeringskansliet förrän Sverigedemokraterna har godkänt det. Hur ska vi då kunna veta att det är den högsta möjliga kompromissen som högsta möjliga ambitiösa kompromissen som
Sverige kommer med till Sveriges riksdag? Eller har man redan från början lagt sig på en mycket, mycket lägre nivå för att den är förhandlad med Sverigedemokraterna som inte erkänner klimatkrisen vi har och som inte har några ambitioner när det gäller EU-samarbetet på det här området? Och det kommer vi ju få, vi kommer ju få göra vårt bästa för att granska det här, men det är klart att ja, som sagt, det kommer säkert vara många fina ord, men frågan är vad det kommer komma ut i praktiken. Och att det här, att man väljer det här arbetssättet, som bara understryker att det är kontroversiellt, det har ju liksom regeringspartierna uppenbarligen själva gjort bedömningen eftersom man valde att inte gå ut med det, utan att det kom ju ut först när handlingar begärdes ut från regeringskansliet. Mm.